Hej och välkomna till avsnitt 30 utav Prestera Mera. Nej men välkommen, välkommen. Oj oj oj, det är fruktansvärt mycket jubileum idag. Ja, det är 30 års jubileum. Det är 30 avsnitt jubileum. Och vi ska fira detta genom att prata om doping. Man får inte skratta åt det. Jo, det får man göra. Okay. Det får man göra. Alltså det skapar, det här är ju nästan som många kostdebatter, att det här skapar ju så mycket irritation. Mm. Och det är ju, även ifall det är väldigt klart egentligen vad som är doping, så finns det ju väldigt mycket nyanser på det, som drafting, elmotorer och liknande. Men nu ska vi gå in lite på den fysiologiska biten. Ja, det är det som folk generellt sett pratar om när man pratar om doping. Ja. Alltså tillföra kroppen någonting som inte ska vara där i syfte att öka din prestationsförmåga. Ja, men en cyklist som glömde på sig stålhätta, sparkade på en kanyl och helt plötsligt fick i sig lite epo liksom. Alltså den här klassiska. Hur blev den klassisk? Det finns inget klassiskt med den. Nej, men det finns inte klassiskt grejs här i slutet. För du skrev, du har ett jättefint citat liksom, att epo som vi kommer att prata lite om är ju, det är ju kanske det som folk förknippar med doping många gånger. Mm. Och det var ju väldigt vanligt liksom. Det var ju typ, det var inget hysch-hysch-känns liksom. Det var verkligen grunden stort. Till att den här, till att jag började titta på just de här grejerna och den här artikeln är ju att det kom ut en studie ganska nyligen på triatleter. För det har varit så liksom att ja, men cyklister, man vet att det finns lite där, och vi hade Abeb Aregawi i löpningen, okej, det finns där. Men så kom det ut en riktigt spännande studie i, från några Ironman i Tyskland, tre olika Ironman. Där de har gjort en liten, inte en hemlig, men gjort en enkätstudie och frågat liksom triatleterna hur de använder, hur de ser på doping och kopplingar, korrelationer däremellan. Fått lite siffror på det. Mm. Och när jag såg den siffran så blev jag väldigt så här: wow. Nej, jag blev mer, oj. Jo, alltså, men, det var verkligen så här: ooh, that is not good. Nej. Och så jämför man lite med vardags siffror och de som faktiskt åker dit. Och, för det är en sak, du blir tagen på tävling, du åker fast, så är det bara. Men sen kan du ju användas, kan ju vara högre än det som faktiskt syns i siffrorna. Oh, ja. Och det är ju den här mörkerdopingen, eller vad man ska kalla den. Men därför är det bra med sådana enkätundersökningar där du faktiskt är, du är hemlig, alltså du är ju anonym, och då får man en helt annan bild av vad som faktiskt åker dit. För alltså, att åka fast på tävling för EPO till exempel, du måste ju vara korkad. De här hormonerna lever inte så länge i kroppen, utan du måste nästan ta det ganska så nära inpå. Så att, ja. Tror vi inte generellt sett att folk som dopar sig är ganska korkade? Eller, ja, det vill vi gärna hoppa, men tyvärr så är det ju systematiskt liksom. Ja, ja, det är ju verkligen systematiskt. Och tar vi gymbranschen, jag menar, det är ju inte nödvändigtvis, givetvis är det väldigt hög statistik inom de som vinner SM, alltså, givetvis inom bodybuilding. Men det är ju motionärer många gånger som har, som ser mellan fingrarna liksom. De kommer aldrig testas, och de gör det bara för strandformen, och de har lite, vad fan. Så, jag har sett siffror som är ganska likvärdiga faktiskt. Vad är det, var tionde gymmare som tränar seriöst. Jag ska inte slänga ut med dig hur som helst. Nej, jag har för mig att det var något sånt där också. Så att det var siffror som jag kände igen. Den får Simon stå för, jag har inte kollat den delen. Nej, men det är vanligt. Men citatet från Riksidrottsförbundet, att inget idrottsresultat är värt så mycket att doping någonsin är acceptabelt. Nej. Det tycker jag, det säger det mesta. Alltså det, jag vet, det skulle inte vara de här etik, alltså det är givet att doping är värdelöst och skit på så många vis. Men syftet med artikeln är också lite att belysa att det finns. För innan du accepterar att ja, det finns, så du måste veta om det innan du kan behandla det. Så att här då så tar vi en liten genomgång. Så att statistikdelen, WADA släpper ju en rapport varje år. Den för 2015, den kommer ungefär i juli varje år. Så 2015s rapport över dopingstatistik och sånt har inte kommit än. På grund av att det just nu är, vad är för datum? 26 april. Men för 2014 menar jag, så finns den fortfarande. Och jag plockade ut tester som var relevanta för er lyssnare, anser jag. Vill du läsa hela artikeln så finns den på vår artikel presteramera.com/doping. Men inom löpning, cykel, triathlon och skidor satte jag. Och i snitt då, alltså
alla som tas, det är ungefär 2% som åker dit på urinanalys. Vilket är det vanligaste sättet att testa. 0,1% åker för blod. Och det är ju betydligt mycket mindre vanligt att man gör blodprover. Då är det förmodligen på mycket, mycket högre nivåer. Och det är antar en kostsam process, är det ju. Ja, jag antar att Aregavi, alltså även fick lämna blodprov. Du lämnar ju alltid ett A-prov och sen lämnar du testar du ett B-prov. Du lämnar två prov när du blir testad. Men man testar ena av dem och så åker man dit på det. De visar positiv substans. Så testar de även B-provet. Visar den också positiv substans så är du, ja, med största säkerhet så är du dopad. Och kallar det misstagsdoping eller vad man vill, så det är idrottarnas ansvar att se till att man inte har någon skit i kroppen. Och på ett annat sätt så finns det ju faktiskt till och med sådana här hjälpmedel. Alltså just den här listan i USA, så WADA har en lista. Här är substanserna, de här ska du inte ta i dig eller få i dig. Får du i dig dem utan att du har en aning om det? Till exempel som med den här PVO:n, The Butcher. Ja, det har ju den liksom. Den finns ju inte på innehållsförteckningen tyvärr. Nej, det var väl tillverkaren Swedish Supplements som RF gick ut med det här förra veckan. Swedish Supplements hade en PVO som hette The Butcher. Med stora blodiga händer på, ja, det är alltid de här oseriösa. Och då, det var ju någonting där i som fullt olagligt. Och någon åkte dit för det, någon hockeyspelare tror jag. Nu heter den ju verkligen alla de här grejerna som borde ringa en massa varningsklockor. Men det fanns inte på innehållsförteckningen. Och det är en stor varningsklocka för många atleter liksom. Och det är ju, ja, de svartmålar riktigt sportnutritionsindustrin alltså. Ja. Med all rätt för all del liksom. Men det är, ja, dålig etik, för att substansen som åkte fast vid är ju den här klassiska som var så populär 2012. Ja, 11 och 12 där när, ja, den blev förbjuden. Ja, precis. DMMA eller metylhexamin, vad heter det nu igen? Ja. Metylhexanamin tror jag. Ja, och den är ju den här starkt beroende från kallande lite amfetaminliknande substansen. Så jag har fått jäkla rus. Ja. Så att, och att den har hamnat i PVO nu 2015-2016, alltså, det är helt sjukt. Fruktansvärt konstigt alltså. Det är klantigt så det bara stänker om det. Men inom triathlon, vi ska gå in på de här lite grann på misstagsdopen och lite grann hur mycket, hur vanligt det faktiskt är med tränare också och föräldrar som faktiskt uppmuntrar det hela. Men innan vi går in på det så kan vi kolla på hur vanligt det är inom triathlon. Ja, och cykel och löpning och skidor. Men vi tar triathlon först, vi ska gå snabbt igenom den här. Det var den här studien jag pratade om, den släpptes i år. De har intervjuat 3000 triatleter. Eller de skickade ut på The Race Office, alltså när du ska anmäla dig till själva Ironmanen. Det var i Frankfurt, Wiesbaden och Regensburg, tre stycken Ironman i Tyskland. Så fick de samtidigt en enkät, vetenskapligt anpassad, och man vet att den är helt anonym. Så att man svarar mer troligt på en sån enkät. Så 99,3% svarar faktiskt på den enkäten, det är helt sjukt många. Och frågorna var också typ, använder du smärtstillande? Så man försökte få en korrelation mellan typ, om du använder smärtstillande, är risken högre att du också använder doping. Och för att göra det långa ordet kort så var det absolut så. Alltså 20%, nu ska vi se om det var mer exakt här någonstans. 20,4% av triatleterna som svarade att jajamän, jag använde smärtstillande under min träning och tävling. De använde också dopingpreparat av ett eller annat slag. Och av de som sa nej, jag använder absolut inte smärtstillande under träning och tävling, så var det bara 12% som använde doping. Vilket fortfarande är 12%. Och bara där är helt fel, ja, det är fortfarande 12%. 20% var 50 människor. Ja, det var 53 atlet som står där på, ja, startlinjen. Och de som inte använde det så är det var 10. Ja. Drygt. Jajamän. Det är galet egentligen. Så utav 3000 stycken, om vi bara ska säga att allihopa, ingen tar smärtstillande, bara för att få en, liksom en lägsta användandet utav doping. Vad är det, 13% där? 12,4. Ja, 12,4. Så på 1000 så är det ju, det är ju 130 stycken. Ja. Ja. Och på 3000 så är det 13 gånger 3. Ja, det är 390 pers. Det är nästan 40 pers liksom som springer omkring med doping liksom på de här tävlingarna. Det är mycket alltså. Ja, så det är nästan 400. 390 stycken triatleter av alla de här som de har det. Eller har använt det någon gång. Just det, på 100 eller efter. Och de frågade, i den här enkäten så frågar man liksom,
Man använder inte ordet doping för att då svarar inte folk. Alltså jag vill inte erkänna att jag använder doping. Utan man ställer frågan mer att använder du en substans som bara går att köpa på den svarta marknaden? Eller att du bara kan få den av en läkare? Och så vidare. Så att du frågar inte använder du doping? För det funkar aldrig lika bra. Utan ska man verkligen få seriösa svar eller mer sanningsenligt så får man twista frågan lite. Men de fyra karaktärsdragen som hade starkast korrelation till användandet av smärtstillande i alla fall, det var att 1. Du är kvinna. 2. Du är engelsktalande. 3. Du tränar gärna trots, eller gärna, du tränar trots att du har ont, trots smärta. Och att du har en träningsvolym på mer än 12 timmar per vecka. Vilket de flesta triatleter, de ligger på runt... Ja, men seriösa, kan man säga. Ja, men precis, på seriösa, ja. De ligger på 10 timmar och uppåt. Så där någonstans då, 13 stycken. Och jämför det med Vadas i den enkäten, och så är Vadas officiella siffra 0,5%. Och då är de här 3000 Ironman-atleterna som låg på 13. Så att man kan säga att det finns ett mörkertal. Så att det finns ett litet mörkertal däremellan. Ja. Och det var den där artikeln som gjorde att jag började, oh, det här måste vi belysa. Och nu när vi kommer in på cykel så säger vi på en gång som en disclaimer att cyklisten i bilden har ingenting med doping att göra. Nej, och i sådana fall får vi säga det till förra också. Att den förra bilden har inte heller någonting med doping att göra. Nej, men den var väldigt mer anonym. Så här, liksom svartklädda med gröna mössor. Men där ser man ju vem det är. Alltså, eller inte vem det är. Du ser ju en massa människor. Du ser, ja, och du ser ju att den... Alltså, kolla här, om den där jag känner igen på foten där. Om du hade kommit in i en bank och rånat banken. Alltså, du behöver inte ha råna mössa. Du kan gå in i en triathlon direkt. Liksom. Du är lika anonym. Min bank rånar våt direkt. Ja, min bank rånar våt direkt. Liksom. Du kan inte se den där människan vem det är. Nej. Du ser. Ögonen är täckta. Inte ha en röd mössa som står med några sportskläder på. Nej, det ger de fan i. Rånar en bank. Inom cykel då, där är det ju mer diskuterat där. På grund av Lance Armstrong och de här gamla cykel... alltså lite... Jag vet inte vad det är. Kulturen, tyvärr. Oh. Jag vet inte om den är så hemsk som vissa publicerar. Ofta är det ju så att du hör i media det media vill att du ska höra. Alltså det är ju sensationsrubriker som du märker. Eller som du upptäcker. Det är ju lite grann så att har det kommit ett par fall så blir det att man vill ta tag i ordentligt. Och tar man tag i ordentligt så börjar du gräva där det finns skit så hittar du ofta skit. Och jag vet ju att det var ju inne, varit mycket rabalder inom både fotboll och hockey för all del. Men de testas alltså extremt lite överlag egentligen. Så att cykel, det testas man ju verkligen. Så att det är nog inte en smutsigare sport, men den är ju mer omdebatterad. Så det är många stora människor som har åkt dit. Och 90-talet var en... Ja, det var ju en... Jag tar en e på en kaffe. Det är lite bullfasonen. Tyvärr. Ja, i de stora ligorna. Men i den här då så är det är två studier som kommer ut, en 2012 och en 2013. Och det är egentligen två vad ska man kalla det, intervjustudier utav yngre proffstall, U23 stall och även äldre för den delen med, där man liksom, man frågar dem lite hur snackas det om doping och hur fungerar det och så vidare. Och det här är då cyklister med schweizisk nationalitet. Den ger inte så mycket siffror, de här studierna, utan den ger mer typ en, vad ska man säga, anekdoter och historier om hur man ser på doping inom cyklingen och att berättar liksom att det finns där. Och hur cyklister kommunicerar med varandra liksom, alltså vad doping gör. Trycker lite mer vatt, lite lättare, och att lite om unga cyklister blir lite på ett sätt uppmuntrade utav erfarna cyklister. Vi hade någon citat här från Neo heter han. Mick heter han. Som fick från en äldre herre som sa, you know, with a little epo it is possible to perform. With a little more power you can do it. Och det är ju sån här, att man bara pratar på det viset inom det hela, det är lite skrämmande. Så ja, det finns HB, EPO ökar ju, alltså EPO i sig, erytropoetin, det kan vi ta också, hormonet. Det är ju hormonet som skapar mer röda blodkroppar, alltså mer hemoglobin. Och HB-värdet ökar då med EPO-doping, så ökar det 5-17%. Vilket då även skjuter upp ditt VO2 max. Alltså du blir, du
du presterar bättre som uthållighetsidrottare. Ja, med det. Och inom cykel så har de ju inte den höga pulsen så länge egentligen. Utan vad de egentligen har är att de får ju en lägre intensitetsnivå när de ligger majoriteten av loppet. När de ligger i klungor och liknande. Så när de väl kommer till spurt så har de marginaler på sin sida för de är inte lika slitna. Nej. Det är egentligen precis på samma sätt som att ha en väldigt bra plan nutritionsmässigt liksom. Om du inte har det så måste du ha ett jävla syreupptag för att kunna ligga på en lägre intensitetsnivå procentuellt sett så du har kraft kvar. Så det här är ju ett sätt att egentligen maskera att man inte kan, alltså, inte är speciellt smart i sin träning eller periodisering heller. Så att du kommer undan med mycket. Och det är ju, det är kanske där man märker det. Där det har sjunkit i, jag har en liten grej här, att inom elitcykling så har de här suspekta HB-värdena från 2001 ner till 2009 har de sjunkit från 11 ner till 2% av alla tester. Så 2001 var alltså 11% av alla tester som visade suspekta HB-värden och det är nu nere på 2%. Som sagt, vi har inget, studien i sig visar inga fasta siffror, men enligt Vadas rapport då så är det runt 1% som åker, eller det är runt 1% som åker dit på det. 221 fällda av 22 471 tester. Ja, så man ska inte säga att det inte testas. Nej, för fan, men det är fortfarande en ganska liten klick som åker dit på det. Och förhoppningsvis är det bara de, alla, jag hoppas ju att 100% av alla som använder det åker dit. Och men, det vet vi att det inte är så. Men det är vi är rätt säkra på att det finns ett mörkertal, tyvärr. Ta till exempel inom triathlon. Där är det ju, en god vän till oss är Andreas Lindén. Han testades väldigt frekvent som cyklist. Det var vistelser, rapporteringar och det var uppföljningar liksom. Han var som proffscyklist. Men nu som triathlet så har han inte testats en enda gång. Det finns tester inom givetvis inom triathlon och jag vet att KI testades för, jag tror det var nu i höstas, och det testas, men det testas mycket mindre frekvent. Så en hel del idrotter som inte är lika svärtade, det läggs inte lika mycket ekonomi på helt enkelt, för det är en väldigt kostsam process liksom. Ja. Och det, i och med att han bor på Mallorca så ska de ta sig dit också. Jag antar att det är anledning. Det är. Sen, ja, men det har inte stoppat de andra liksom, eller har inte stoppat när han var cyklist. Det var liksom, det skulle vi rapportera, så det fanns risk att de kom, eller chans att de kom. Förhoppningsvis, nu lyfter vi lite att det här faktiskt finns och är säker på att organisationerna gör vad de kan. Ja, givetvis. RF har ju sin vaccination, klubbvaccination, där du ska vaccinera din klubb mot doping genom att du ska fylla i ett antal enkäter och du ska utbildas. Och jättebra arbete. Det ska bara göras och låta tiden gå så att alla hinner göra det här. Men det är ju, deras budget är ju begränsad. Jag läste något sånt här spännande att deras totala budget är, var det en månadslön utav Ronaldo, det var något sånt här roligt. RFs. Ja, inte det här RFs utan Vadas. Jaha, Vadas. Alltså deras kapital för att kunna hålla på med dopingarbetet. Den var enorm, den är i paritet till en stjärnfotbollsspelare, så jag tror att de har, det var en tiondel på hans lön på ett år liksom. Det var inte mycket, men och då har ju typ 40-50 anställda liksom. Men då är väl liksom för att hitta nya preparat, kolla dem som redan finns och alltså hela processens kostnad egentligen. Så det är tufft liksom att liksom både liksom så att plisa folket, plisa nationen eller liksom så hålla upp etiken utan medel egentligen. Och att lägga fler mer medel på det, så måste något annat liksom stryka på foten. Ska vi göra så vi som du som lyssnar här på podden, att vi skänker en femma till Vada? Man kanske har en sån här insamling. Nej, men fy fan. Gå ut med bussarna. Nej, grymt jobb ändå liksom. Får man säga. Inom löpning går vi in på här då. Eller inte. Jo, specifikt utdraget löpning ur all friidrott, så är det specifikt löpning som vi tittar på. Friidrott som sport eller som organisation har ju ganska höga siffror. Mycket beroende på, tyvärr, på Friskis & Svettis. Alla som åker dit på Friskis & Svettis på ett gym. Friskis & Svettis är det enda gymmet som är RF-anslutet, vad jag vet. Kanske finns ett par till mindre, men ja, de är det enda stora. Liksom. Så att de siffrorna hamnar ju direkt i Friidrottsförbundets statistik. Men om man bryter ut bara löpningen ur det hela, kan vi gå upp den här tabellen. Så ligger löpningen på 5-10 000 meter 1%, maraton 2,6%,
halvmaraton 3,3%, traillöpning 1,3% och ultra ingen. Det var 1% på 5000 meter, inte 5. Så du sa 5. 5000. Ja, så jag 5. Ja. Skitsamma. 1% i alla fall på 5000 och 10 000 meter. Mm. Så det ligger mellan 1 och 3,3% högst på halvmaraton då. Mm. Mm. Och varför detta? Det är väl för att du ligger förmodligen på en högre puls i det läget. Eller för att det är mer som springer en halvmara än som springer en maraton. Det kan ju ha någonting med saken att göra. Men 2014 i alla fall inom löpningen gjorde man en sån här matematisk studie. Man försöker få fram ett index, lite hur kommer vår löpprestation utvecklas, hur har den utvecklats och hur ser den ut att kunna utvecklas framöver då. Och sedan 48, alltså de senaste, vad är det, 68 åren, så har vi blivit 10% snabbare på 100 meter. 78 år. Nej, 68, jag såg det. Ja, 68 år. Ja, nästan 70 år. Ja, 68 år, ja, 2016 är nu. Så vi blir 10% snabbare på 100 meter. Men upp mot 50% snabbare på maratondistansen. Och varför, detta kan man ju spekulera kring. Att 10% snabbare, du kan inte bli... Alltså 100 meter har du mindre distans på det att bli snabb på. Mm. Men däremot 50% snabbare på maraton, det verkar bero mycket på ökad sociala välfärd, ökad population, bättre sjukvård, fler som springer, fler som har råd att springa. Man reser mer, det blir bättre banor. Mm. En väldigt stor bit i nutritionen. Ja, nutritionen alltså, väldigt, var också en stor del där. Jag kommer ihåg en studie som jag läste i ett kolhydratavsnitt för länge sedan. Mm. Som publicerades på 1918, tror jag. De tog vad det var, Boston Marathon. Och såg man att människor som fick äta godis ad librum, alltså liksom så här, hur mycket de ville, presterade bättre. Ja, just det. Den har jag faktiskt föreläst om för Halmstad orienteringsklubb. Ah, och då började man säga, men fan, det, energi verkar hjälpa till. Ja. så det är så man börjar, man testar lite godis till folk. Och sen frågar man och man hade ju lite så här, på så många cykellopp liksom, så här, på 40-50-talet så hade man ju så här, nästan, du dukar ju upp liksom, husmanskost. Du satte vid ett bord och käkade liksom. Ställer cykeln och bara käkar fort som fan, och så körde man igen. Så att, alltså, att det har hänt väldigt mycket på nutritionen. Det har en stor förklaring, helt klart. En stor förklaring. För att de långa distanserna, de kräver energi. Annars så måste det gå på en lägre intensitet. Inom skidor nu, Nordsjösloppet som gick, det här skidloppet på 22 mil, eller 20 mil blev det nu i år. Det var i historien där, den första åkaren, de körde ju på råmjölk och konjak. Så att back in the old days, 1880-talet, så var det... Tyckte man fick bättre glid hela vägen. Ovallade skidor, man körde så här riktigt konjak helt och underbar. Väldigt mycket konjak. Och det var en som inte, han tappade lite. Och det var för att han drack för mycket konjak i historien. Så de andra stack förbi. Ja. Man måste hålla sig varm, man måste hålla sig pigg och fräsch. Ja, men det dilaterar ju blodkärl och sådär. Liksom, konjak kan ju vara... Lite förrädiskt kanske. Men tillbaka till den här studien då, som har gjort lite matematiskt. Så i den här studien då, man följer den hela vägen. Så att ser man vid två tillfällen så sjunker det här indexet. Mm. Ett index säger att ungefär du, i snitt så höjs procenten. Alltså vi blir så här många procent snabbare varje år. Mm. Då det är ett par procent, 1,5-2%. Men indexet sjönk mellan 1,4% vid ett par tillfällen. Mm. Det första var när man införde oannonserade dopingtester. Då kraschade indexet 1-4%. Krascha, men det sjönk där. Andra gången var när WADA då startades upp liksom och började strukturerat göra ett dopingarbete eller ett antidopingarbete. Och då droppade indexet 0,5-2,5% därmed. Så det blev också en liten smäll. Och sen sjönk det en tredje gång också när elektronisk tidtagning, chip, infördes. Det har ju inte så mycket med doping att göra, men då, det är de tre tillfällena man ser att det har sjunkit lite. Men elektronisk tidtagning på 100 meter var det då som drabbades. Drabbades, det blir ju mer korrekt helt enkelt, men indexet sjönk. Ja, precis. Innan så har det varit lite glädjesiffror och lite tidtagare ur och sådär. Egentligen, och sen så är det inte... Tänk om mycket som ligger på chans om man har en kille som ska stå där framme med tidtagarur och liksom titta på vem som
faktiskt kom i mål. Nu tog de säkert foton hela kittet. Men jag kommer ihåg en grej. Jag var medarrangör på Grabbataget i Borås. Det är en löpartävling som nu inte finns, utan nu är det kretsloppet liksom, där vi utvecklades och den försvann. Så var det en gång då hade vi nummerlappar som var över. Så att alla nummerlappar började egentligen på typ så här 22 437. Mm. Eller, och så höll upp det upp till, det var allt med 11 000. Det var femsiffriga siffror. Eller vad blir det nu? 22 000. Ja, det är fem siffror. Ja. Och jag tänkte liksom, men det här kan bli tufft liksom, när man kommer in så här fem stycken i bredd på upploppet. Vi bara, men det ska nog inte vara någon fara. Ja, vi filmar målgången liksom, så det blir lätt. Så vi satt där, vi hade inga chip liksom. Så vi satt där och sa, men starten gick, tidtagare ut var gång. Och sen i målgången så satt jag och skrev upp numret och tiden på den som kom i mål. Och det gick jättebra liksom, när vinnaren kom. Det gick bra också när tvåan, trean kom. Men sen blev det ett helvete när vi hade den stora massan som ville komma in där. Liksom. Det var fem i bredd som kom med 3-4 meters intervall. 22 477, 22 005, och jag hade försökt en chans. Nej. Så vi fick, alltså det var så många som faktiskt, de är bara såhär, är ju ledsna, ni som har pulsklockor, ni som har klockor, vad blev tiden? Ja. Och sen så får vi så här, gick vi, korrelerade vi lite där med kolla mot kameran och liksom så här, vi fick korrigera, vi fick ut alla tider, vi kunde se, men den personen var faktiskt före den personen, vi kunde så här, kolla på filmerna och sådär, men det var kaos. Ja. Så tänk att kunna mäta då 100 meter. Och nu, det måste ha varit hemskt. Precis, och numera på så den här tidtagarsystemet när de kommer, de kostar ju mindre och mindre. Alltså det är ganska, vissa system är ju att de tar en procent. Mm. De sätter upp allting och så tar de en procential fee av startavgifterna. Så att det har blivit ganska smidigt att använda elektroniska tidtagningssystem. Ja, på Ultra har ju det med. På 6 timmar så hade liksom, du har ju chip som egentligen står på din plats liksom. Och så sitter de i nummerlapparna eller så sitter de, ja. Det behöver inte vara Axa Fjällmaraton, där fick man ju lite band runt foten. Mm. Men de finns ju även i nummerlapparna inbyggda och... Nåja, vadas inom friidrott ligger där på 1-3,3%. Mm. Är väl nuffrarna då, 3,3% högst på halvmara. Mm. Eller egentligen med 0, men i snittet är på 1% som vada anger. 261 fällda på 25 830 tester. Mm. Så det testas ganska friskt där också, vilket är skönt. Mm. Och så har vi skidorna också då. Här gjorde man en stor satsning efter 2001, den här dopingskandalen i Lahtis. Ja. Så där var ju ganska många, det var där finnarna fick lite kinkigt. Onninen och Minninen och kommer aldrig ihåg vad de heter, men det var ju ett antal där. Som det var även läkare och tränare. Och det var ju systematiskt. De blev livstidsavstängda, både tränare och teamläkaren och någon sjukgymnast och allt vad det var. Mm. Men här i alla fall så finns det en 6-årsstudie då som har kollat lite på HB-värden hos skidåkare, och den utfördes mellan 2001 och 2007. Ja, och vad man helt enkelt ser att de här HB-värdena där under den här perioden som jämfört med gamla studier, och HB-värdena är mycket lägre efter 2001 än vad de var på senare delen av 90-talet. Mm. Vilket då tyder på att det här ökade arbetet som skedde efter skandalen i Lahtis. Nej, faktiskt. Det måste ju vara varit liksom att alltså, det var de, ja, alltså de barnen som födde upp då hade genetiskt lägre HB-värden. Ah. Ja, alltså det tror jag. Det finns ingen orsak-verkanssamband där. Nej. Det är bara korrelation, inte causation här nu. Nu puttar vi bort Simon. Ja. Längdskidåkning står för flest prover och även flest utslag. Alltså, gör man mer tester kanske man får man ju mer... ja, utslag för det hela. Men dopingen är runt 1,5%. Det kan ju också vara för att det är ju... Det var ju 2158 tester inom skidor. Jajamän. Ja, och det är ju i förhållande till cykel som det var 22 000. Mm. Så är det ju 10%. Mm. Det är ju väldigt lätt. Alltså, det är inte lättare, men det är mindre kostnad liksom. Och ja. Det är ju en mindre nation skulle jag säga totalt sett. För alltså, du ser ju inte australiensare som åker skidor i den utsträckningen. Ja, men cykel ser du i hela världen. Mm. Och det är samma organ som ska ta hand om detta. Liksom. Så att det blir ju lättare tror jag att hålla koll. Sätt. Mm. Och sen är det en kulturgrej också. Så är det ju. Jag tycker skidåkare är så sköna.
Jag tycker alltså, det är värdelöst kallt. Jag avskyr kyla, men... Men det var inte så kallt där uppe, du sa ju det. Torrt och... det är just det, det är torrt. Det är ju inte... Hade det varit Halmstad och Göteborg 10 minus så är det ju typ 40 minus känns som. Mm. Där uppe var ju 10 minus, det var ändå... Okej, okay, handskarna var på, men det var tunna, tunna vantar. Mm. Det var inte farligt. Mm. Och vackert också. Men vi går in lite på det faktum då, varför? Då bara säga, och den enskilt största faktorn är ju en prestationsökning. Tätt därefter kommer ekonomi. Mm. Och det är väl egentligen, det ena leder ju oftast till det andra. Mm. Presterar du bättre kommer du högre upp på pallen, ger mer pengar. Så det är en ganska en tydlig koppling på det viset. Mm. Så att, och där är ju Lens en väldigt sån här liksom, alltså en systematisk pojk. Mm. Eller var. Ja, det var. Absolut. Absolut. Men 5,1% uppmuntrade sig utav sina coacher att hålla på med bambeloping. Mm. Också en tysk enkätstudie utförd åt WADA eller publicerad för WADAs skull då 2007. Coacher kring i olympiska sammanhang för all del. Så det var 20:e coach inom olympisk idrott, ja. Mm. Och det är ändå liksom, och kolla upp alla antalet olympiska idrotter så är det även där liksom en procent som är, det är inte bara individen i sig som smygdopar utan det finns, det är systematiskt även liksom i skiktet medhjälpare. Mm. Och 6,5% av de här atleterna, alltså det här är ju procent utav vad då, frågar ni? Men det är toppatleter, alltså riktigt högt upp. Elite athletes. Mm. Och 6,5% av dessa atleter uppmuntrades till doping av familj och vänner. Mm. Förtroligtvis mer av vänner än familj, men familj också, det vet vi inte. Nej, de har bara slagit samma familj och vänner. Mm. Och det är också lite sjukt. Ja. Men det är ju ganska bitter, så här 30 poddsjubileum. Ja, men jag har sagt att nu ska vi presentera siffrorna här. Ja, det är väl verkligen, tycker jag. Du måste känna till det. Mm-mm. Ja. För att du ska ta ett medvetet val och att inte dopa dig eller drafta. Ja, just det. Det här mekanisk doping eller icke-fysiologisk doping. Ja, men han är alltså värdighet. Mm. Det är min syn på det, för det här, det här är en väldigt faktiska siffror så, men i drafting så är det en väldigt stor problem inom triathlon. Mm. Det är ju, jag har diskuterat med 20, men det är 20 meters avstånd, men tyvärr så går det inte praktiskt många varvbanor och sådär för age group, men och är det många startande så är det ju en var 20 meter på hela banan. Ja, det går, ja men det är det. Det är inte praktiskt möjligt tyvärr. Nej. Så att det blir ju nästan att man får antingen nästan att lägga i bredd för att det ska kunna funka. Till och med det kan vara, hur fan ska du kontrollera det liksom? Ja, och kommer din kurva så kommer ju vroff, kört. Ja. Men det finns en väldigt smart utrustning, sån här, alltså det är GPS-utrustningen för att kunna logga, inte bara liksom när du passerar över vissa områden, utan jag tror att om det var Quark eller sådär som har en dosa på VM här nu föråt, VM på halva Ironman, så loggar de proffsen med en GPS. Och det kan du egentligen, beroende på hur noggranna de är, så kan du ju se vilket avstånd de håller. Ja, du får en tidsskillnad mellan två fasta GPS-koordinater. Ja, och om de håller sig på för lika avstånd, eller liksom så här för länge, så antagligen så finns det felmarginaler och sådär. Men alltså, tekniken börjar ändå göra liksom att man kan även få den mekaniska dopingen att bli mer... Ja, det förebyggs det med nästan. Ja, innan på sikt i alla fall. Börjar komma. Ja, hoppas det. Jag hoppas det. För att det är ett stort problem. Tillbaka till artikeln, systematisering och förebyggande. En större genomgångsartikel, alltså en review, kom ut 2015, förra året. Tittar specifikt på elitidrott och där ligger siffran 14-39% av prevalensen av doping i elitidrott. Och den är it's likely to be between. Och det är även olika subgrupper av elitidrott, men det är fortfarande en hög siffra. Mm. Så, ja. Shit is shit. Vi ska inte sminka en gris. Utan det är skräp och det finns. Mm, så är. Och jag personligen, alltså, någonting som jag tror verkligen behöver in tidigt är inte skrämselutbildning, jo, det också, men utbildning och att man faktiskt utbildar om riskerna med det. Och verkligen trycker på det ordentligt. Och gör det systematiserat. Men det blir ju, alltså, nu kommer kosttillverkaren in här och slänger in en liten så här irritation, men inte så alls, men i det här i arbetet mot doping så har man en nollpolicy mot till exempel kosttillskott och olika typer av preparat. Och det blir lite grann som att säga liksom så här, nej men vad fan, alltså, den här vissa cyklar väger under, jag får inte väga under 6,5 kilo. Vi har nolltolerans mot kolfiber.
Det ska, det kan väga för lite. Det ska vara monar, det ska vara liksom militärcykelkrona. Mm. Alltså tar man alltså till exempel sportdryck, eller tar man koffein, eller tar man bikarbonat, det ger en prestationshöjning. Och det är ju en ganska så stor gräns till att ta EPO, eller stor gräns till att ta kraftiga dopingpreparat. Men det blir liksom att man har någon policy på sånt som faktiskt har en prestationsförbättring. Du sätter ju handfängsel på någonting som är ganska så enkelt att kontrollera egentligen. Så alltså ja, jo, det är hemskt med doping, men de här siffrorna gör ju lite grann att man de som är ärliga liksom blir skiträdda. Jag förstår. Och där är ju alltså det svåra jobbet för RF i det här fallet är ju att börja kanske segmentera vad är ett kosttillskott, vad är ett sporttillskott. Vissa PVO:er, där kan man säga typ så här, men undvik majoriteten av de här gym-PVO:erna, åtminstone börja där. Och de här som det heter The Slayer and The Butcher and The Killer and The Monster Machine and The XXX I'm gonna kill you superpowder. Ja. Det är liksom de som, och så påstår de att du blir ett anabolic freak. Kanske ska jag skippa dem lite sådär. Jag tycker Johan på SVT, han krönikören, han gjorde det väldigt, väldigt bra liksom. Alltså vad är alltså, när till exempel blir när kan Voltaren bli doping? Alltså att man har liksom två Alvedon eller Voltaren för att kunna liksom träna lite hårdare för att ignorera smärta. Det finns olika nyanser i det givetvis. Men misstagsdoping händer, men de allra flesta gångerna så är det är upp uppsåt rakt upp och ner. Sen kan man fråga om tillskott i sig bland ungdomar, om det kan vara en inkörsport till doping, för det vet jag också. RF diskuterade det som en om det är RF eller om det var någon studie som diskuterade det här med att de som är väldigt benägna till att ta dels då smärtstillande, att man tar ett piller också kan du prestera bättre, att ett tillskott, till exempel då en du går till apoteket och köper koffeinpiller och så tar du koffeinpiller varje gång du ska träna, att det också kan vara en inkörsport om du får den här tankebanan kring att oh, någonting, en enkel genväg och jag ser det bättre. Ja, ja. Utan att du faktiskt du ska ha den här nästa steg är big no-no. Så att man verkligen skiljer på vad som är kontrollerat och säkert och fine and dandy, och att nästa steg är skippa det verkligen, och där måste man utbilda om att nästa steg är skit. Men jag tycker inte den borde vara så svår. Det är liksom så här, men här är en kolfibercykel, du är lika awesome. Nej som jag. Ja, men här är en fin kolfibercykel, väger 6,5 kilo, så den är awesome. Ja. Den är UCI-godkänd. Och så bara så här, jämte den så har vi en elmotor. Den är en hjälpmotor. Punkt slut. Det känns som ett väldigt, väldigt tajt gap där liksom. Men tänk då det här lilla glappet här då. Tänk en kolfibercykel så väger den 5,5. Och så har man börjat tänka på saker för att precis få den godkänd. Ja, men då finns det. Ja, men det gör många. Alltså det är många som lägger liksom såhär viktning. Ja, man lägger det vid navet där. Ja, eller precis, då? För det ska vara lägre tyngdpunkt alltihop. Men då är det inom gränserna. Ja. Det var ju väldigt mycket snack om de här simkläderna som fanns. Att det var liksom väldigt. Jag tror att det blev förbjudna. Det var ju massa världsgård som slogs. Jajamän. Och sen så blev de förbjudna, va? Eller? Ja, jag tror inte de är godkända längre. Nej, och den är ju lite sådär, ja, den har ingen bra svar på. För den här teknik blir så avancerad liksom, att den bara såhär, slår under banan liksom. När det händer liksom att skor blir så jäkla energieffektiva för att ge en bouncing-effekt. För det kommer ju också säkert komma. Var det inte den här simdräkterna, var inte de som var utformade? Efter hajar. Som mikroskopiska, som hajfjäll, ja. Att det skapas ett surge, att ett baksug, vattnet flyter över den här ytan. Och sen så blir det en virvel där bakom, och virveln trycker dig framåt. Så du fick en push framåt genom att simma i vatten. Du fick ett medhjälpsdrag hela tiden. Ja, jo. Och det är ju skitcoolt. Alltså naturen, hajarna är uppenbarligen byggda så, de är skitsnabba i vatten. Och så tar man den tekniken och så gör man en våtdräkt av det. Not so good. Om inte alla har det, om inte det är standard. Vad vi kan komma ner till det, och vi kan konkretisera, är att man får vara jäkligt påläst egentligen. Alltså utbildning. Det är väl en sån här liksom, utbildning inom materia, utbildning inom kosttillskott och vad som är kosttillskott och vad som är till exempel då livsmedel som är nödvändigt för prestation. Och kanske sätta en toleransåldersnivå för när tillskott är helt okej. Okay. Alltså när man är så pass
vuxen och gärna börjar komma ikapp kroppen. Man har passerat 17, liksom, man känner att 25 är faktiskt då hjärnan slutar att växa, visst är det? Det är bara man diskuterar myndighetsåldern, tror jag. Mm. Just det, inte såhär konsekvenstänkande som jo, börjar... Jo, vid 25 liksom, att det är då, liksom, då känner man att då är framförallt männen mest. Då har de lyckats utveckla sig helt och hållet. Så att man är inte mogen vid 18. Nej, då är jag mogen... För länge sedan. Fan, du är nästan rutten. Ja, jag är i som avsnittet. 30 tills. Sista här i artikeln. Vi ska avrunda det här nu så ni slipper lyssna på oss lika länge. Men en liten historia här då för att belysa att doping existerar. Och det här är från Letter to the Editors. Letter to the Editors är hur forskare gör en bloggkommentar. Mm. Alltså om en forskare publicerar en studie och sen så skriver en annan forskare bara, ja, men jag har en kommentar här. Och när en forskare ska kommentera betyder det att de sätter sig en vecka, de gör en research, de gör en egen artikel och sen kastar de en textmassa med referenser och nya vinklingar och schmack. Så kastar de det till artikelförfattaren, det första artikeln. Det är inget åsiktsrace, så kan man säga. Nej, de är väldigt kul att läsa med en letter to the editor. Väldigt, väldigt roliga. Och det är så stora, stora textmassor med referenser och uppbackningar i varenda ord som kastas fram och tillbaka. Och så är det massa forskare och det är väldigt så här ödmjukt, typ att ja, men du har en punkt där. Ja, men just jag så kan man också se på det. Ja, men jag ska titta på det här. Det är vackert där. Det är vackert där. Men i ett av de här då så var det en liten del av Lance Armstrong. Han bekräftade ju liksom att jag har använt erytropoetin, EPO, under Tour de France. Och han beskrev lite som att EPO was like taking a cup of coffee in the cycling world. Så har han ett citat där då som tagit rätt ur och det lyder som följande. Just det, nu är Lance är hemma hos en annan kompis i stallet, om jag inte minns helt, var i samma team. Och så säger han: "Hey dude, you got any PO I can borrow?" And Lance pointed casually to the fridge. I opened it and there on the door next to a carton of milk was a carton of EPO. Each stopped while standing upright, little soldiers in the cardboard cells. Alltså, när man har liksom stående bredvid mjölkpaketet i kylen, då är det lite för accepterat. Ja, absolut, absolut. Då är det, men det här är ju återigen, det här är ju inte misstagsroping, utan det här är ju, det är rätt och slätt, du vet vad du gör, du vet hur du ska använda det, det är systematiskt. Mm. Så med de orden så avslutar vi väl dagens avsnitt. Alltså, vi fick ju inte in någon fråga, vad jag scannar igenom. Ja, vi fick in, men jag har redan, nej, vi har inte fått in någon. Nej, inte på mejlen faktiskt, inte in någon fråga där, utan det är bara en och annan via UC-kanalen och de svarar förra, vi på utråden. Förra avsnittet var ju med Thomas Löfqvist, ett intervjuavsnitt. Mm. Och folk kanske frågar honom jättemycket, men de har inte kommit till oss. Nej. Men har du några frågor som du vill att vi ska gå upp och bara svamla om, inte ge några raka svar, för det ger vi aldrig, utan vi är bara massa nyanser. Mm. Så ställ dem på här i artikeln. Mm. Så är det en stor fråga så tar vi upp den, en liten fråga så besvaras den, eller alla besvaras för all del. Och nu är väl på söndag är vi uppe i Upplands Väsby. Vi supportar ju SM i duathlon. Så har ni, är ni stockholmare eller i närheten och har några fysiska frågor och ni vill faktiskt skaka hand med oss, kom förbi. Ja. Jättekul. Kommer stå där och mysa. 150 startar tror jag det är. Det är coolt. Mm. Så att det är växer himla fint den tävlingen. Och nästa avsnitt då kör vi lite Göteborgsvarvet inspirerat. Jajamän. Presterar på Göteborgsvarvet. Dyker ner lite i barnprofiler och lite tips både nutritionsmässigt men lite andra tips också för hur du ska göra för att ta det fram lite snabbare än förra året kanske. Ja, den brukar vara varma så det är häftigt. Den brukar ofta liksom få lite värmeslag. Då ska vi få in lite tips också från vi ska dra in Robin. Om vi lyckas med det. Ja, absolut. Vad ska du veta Robin, du kommer bli intervjuad inför Göteborgsvarvet. Ja. Han ska springa den för första gången och han gör väl milen på 5 kilometer kring 14 av milen i 30-sträcket. Och vet han vill springa i ett borsvarvet på en bra tid liksom. Det ser lite grann som grundträning för all del. Ja. Coolt. Så nästa tisdag då kommer den. Så fram tills dess, ha det tung allihopa. Indeed. Vink, vink. Vink, vink.